Ja, det här är Jönköpings musikkår. En brassband, det har jag väl aldrig hört förut, va? Brassband. Så nu ska jag ta och presentera ett brassband för er. Och jag tänker göra det sektionsvis. Och det första som kommer att höras är lite trummor där borta. Och sen kommer lite tuber. De sitter längst bak i de här stora instrumenten. Om ni inte har sett hur tuber ser ut förut. Där har vi tuber, ja. Och därefter så kommer trombon eller dragbasur heter det. Ni hör dem där, är de där borta, ja. Och sen har vi lite efonium och bariton, det är de som tror de är solister ofta. Och sen har vi då hornsektionen som sitter i mitten, inklusive flyghorn. Och så avslutar vi med att spela lite med konetterna. Och så slår vi ihop det här till en stor liten musikkår på slutet. Och stycket heter Joy, Peace and Happy. Thank you.